Hermanos. Hermanos. Hermanes. Felicidades nueva vida. Amén. Förstår ni mig? Hola amigo. Jag heter Gustav Sjöqvist. Yo me llamo Gustav Sjöqvist, Men jag kan också kallas för Gustavo. pero también me dicen Gustavo. Jag har varit med om det förut. Me han dicho esto antes. Förra året så jobbade jag på en industri tillsammans med arbetskamrater från Chile bland annat. El año anterior yo trabajé en una fábrica donde tenía muchos colegas que eran chilenos, entre otros. Och när jag växte upp i Småland på en liten ort på landet så växte jag upp tillsammans med barn vars föräldrar hade flytt från Chile på 70-talet. Y cuando yo era chico yo crecí en Skåne, en Småland, en un pequeño lugar, y allí en aquel lugar había personas que habían venido desde Chile, que habían venido como refugiados políticos, y yo estaba con los niños en aquel tiempo. Så jag har blivit kallad Gustavo förut. Así que me han dicho Gustavo anteriormente. Det går lika bra som Gustav. Está bien así también. Jag växte upp i förhållandevis enkla förhållanden om man jämför med hur ungdomar växer upp i Stockholm. Och ja, enkelt på landet, men i en liten pingstkyrka. Yo he crecido en realidad en un pequeño lugar, en una manera diferente, quizás como se crecen los jóvenes aquí en Estocolmo, y este era un pequeño lugar y en una pequeña iglesia de Pingstkyrkan, del Pentecostal. Och jag kom hit till Stockholm och Järfälla för snart 10 år sedan och började arbeta som ungdomspastor i den här kyrkan. Y yo llegué aquí a Järfälla, Estocolmo, a estar como pastor de jóvenes en esta iglesia. Jag jobbade 8 år och sen upplevde jag och min fru att det var dags att säga upp oss och vi skulle göra någonting annat. Y yo trabajé aquí 8 años hasta que sentimos con mi esposa de que era tiempo de comenzar con una cosa nueva. Jag jobbade 1 år på en industri i Spånga. Y yo trabajé 1 año en una industria en Spånga. Och vi upplevde, jag och min fru, att vi skulle finnas kvar här i vår församling. Y sentimos con mi esposa que teníamos que quedarnos aquí en esta iglesia. Och under det året så frågade församlingen mig om jag ville bli pastor och föreståndare. Y más adelante entonces la iglesia me preguntó si quería ser el pastor principal de la iglesia. Och vi bad över det och vi kom fram till att det var det vi ville, så ville vi känna Herren. Y estuvimos orando un tiempo y nos dimos cuenta que era esta la manera que queríamos servir a Dios. En del tycker att jag ser ung ut för den uppgiften. Algunos piensan que yo me veo joven para esa tarea. Men jag brukar säga att jag är inte ung, jag är bara omogen. Yo acostumbro a decir que no es que sea joven, sino que soy algo no maduro. Ja, jag skojar lite. Jag är 33 år gammal, har fru och 2 döttrar. Yo es un tipo de broma. Yo tengo 33 años, una esposa y 2 niños. 2 döttrar, Alicia och Lily. Alicia y Lily. Alicia är lite spansk. Alicia es un poco español. Alicia. Idag så vill jag predika över ett tema som har berört mig och min syn på den kristna tron väldigt, väldigt mycket. Yo quiero tocar un tema que ha tocado mucho mi vida y me ha dado una manera especial de ver lo que es mi fe. Och det handlar om Guds rike. Y se trata del reino de Dios. De första kristna i romarriket, Los primeros cristianos en el reinado de Roma, när de bekände att Jesus Kristus är Herre, cuando ellos confesaban que Jesucristo es el Señor, så var det ibland en väldigt farlig bekännelse. y era muchas veces una confesión muy peligrosa, För det var kejsaren som var Herre i romarriket. porque era el emperador el que era el Señor en el Imperio Romano. Men de bekände att det fanns en annan Herre, Pero ellos confesaban que había otro Señor, som heter Jesus. que se llamaba Jesús. Så de stötte på det här problemet med att bekänna den kristna tron som ett rike redan från början. Así que ellos tenían este problema desde el principio de confesar acerca del reino de Dios desde un principio.
Även idag så består ju våran värld av en mängd olika nationer och riken. Aún hoy en día, el mundo en que vivimos consta de muchas nacionalidades o naciones y reinos. Och jag tror att flera av er har under ert liv bott i olika nationer, eller hur? Y yo pienso que muchos de ustedes justamente han vivido en diferentes naciones durante su tiempo de vida. Alla har inte alltid bott i Sverige utav er. No todos han vivido todo el tiempo aquí en Suecia. Så ni vet att olika riken, olika nationer fungerar på olika sätt. Det är olika lagar, olika regler, olika värderingar och så vidare och så vidare. Así que todos saben que diferentes reinos o nacionalidades tienen diferentes maneras de justamente reinar, diferentes leyes, diferentes maneras de ver diferentes cosas. I Sverige är det viktigt att äta köttbullar och liksom, ja, ni förstår, gå och handla på Ikea och så vidare. Aquí en Suecia es muy importante comer köttbullar, por ejemplo, o ir a comprar en Ikea. I andra länder så är det andra saker som är viktiga. Y en otros países son otras las cosas que son importantes. Man har olika värderingar. So, hay diferentes valores. Svenska ungdomar reser ibland till andra länder och upptäcker det med stor fasa. För de gör saker som de tror är lagliga i Sverige och så visar det sig vara olagligt i det landet de besöker. Los jóvenes suecos que viajan a nuestros países justamente se encuentran cuando están en estos lugares que cosas que aquí en Suecia son legales y bien vistas, en aquellos lugares no lo son de esa manera. Och så får de lära sig den hårda vägen att det spelar roll vilket rike man tillhör, vilken nation man befinner sig i. Y por un camino duro es que se aprenden de que diferentes reinos tienen diferentes leyes. Det har betydelse. Tiene importancia. Och det är därför som människor flyr från ett land till ett annat land. Man får byta rike för att få sin frihet, eller hur? Y es por eso que muchas personas justamente huyen de diferentes países porque por las consecuencias que traen las leyes que hay en ese país. Och därför är det så starkt att Jesus använder den bilden, tycker jag. Y por eso es tan fuerte justamente esa imagen que Jesucristo usa. Jag har en kort predikotext från Markus evangelium kapitel 1. Yo tengo un texto corto en el Evangelio según San Marcos, el capítulo 1. Jag trodde jag hade lagt snöret där, men det hade jag visst inte. Pensé que lo había marcado, pero no fue así. Jo. Och vers 15. Det här är det första Jesus-citatet i Markus evangeliet. Alltså enligt Markus, det första som Markus tyckte var viktigt att berätta att Jesus sa. Y esto es la primera citación que hay acerca de Jesús en este Evangelio de Marcos, así que Marcos siente que esto es importante, lo primero que Jesús dice. Jag läser från vers 14. Y yo leo desde el verso 14. Eller Willy kan läsa på spanska. Willy can leer en español. 14 y 15 del capítulo 1. Después que Juan fue encarcelado, Jesús vino a Galilea predicando el Evangelio del reino de Dios, diciendo: el tiempo se ha cumplido y el reino de Dios se ha acercado. Arrepentíos y creed en el Evangelio. I min bibel så står det att Jesus säger alltså att tiden är inne, det är dags. Omvänd er, Guds rike är nu här. Tro evangelium. En mi Biblia dice que el tiempo se ha acercado, el reino de Dios está aquí, arrepentíos y creed en el Evangelio. Ordet evangelium betyder glädjebud. La palabra evangelio significa las buenas nuevas. Man tror att det var ett ord som användes när nationen hade varit i strid. Se dice que es un término que se usaba cuando naciones habían estado en guerra. Och när någon sprang hem ifrån stridsfältet och sa: våra nation har vunnit, vi är obesegrade, vår nation, vårt rike existerar fortfarande. Y cuando alguien corría desde el lugar de batalla justamente a su lugar para decir que habían vencido, que todavía su reino estaba intacto. Så Jesus utropar att det finns ett rike, att han har ett rike, att Guds rike existerar. Así que Jesús dice que hay un reino y que el reino de Dios existe.
Så man skulle kunna säga att det Jesus säger i den här meningen är: det är dags att du byter din lojalitet. Así que podemos decir que Jesús lo que está diciendo es tiempo de que tú cambies tu lealtad. För Guds rike har kommit hit. Porque el reino de Dios ha venido aquí. Tro på mina goda nyheter från striden. Cree por mis buenas nuevas de la batalla. Det tycker jag är mäktigt, att det är det som Jesus säger. För vi har så många uppfattningar om vad det här Gudsriket är. I Jesu tid så väntade man på ett nationalistiskt, ett geografiskt, politiskt rike. Esto es importante lo que Jesús dice acerca de este reino, ya que en aquellos tiempos se hablaba de un reino en cuanto a lo que era lo político. Och i den kristna kyrkan så har vi många gånger haft lätt för att prata om ett rike som är osynligt på insidan eller långt bort i framtiden. Y en la iglesia de Dios hemos hablado muchas veces de justamente el reino de Dios como algo que está dentro de nosotros o algo que está más adelante, algo que ha de venir. Men Jesus kom och sa: Guds rike är nu här. Pero Jesús dijo que el reino de Dios está aquí, ahora. Och om det här var det första han sa, och så tittar vi på andra änden av hans liv när han stod inför döden. Y esto es lo primero que él dijo, pero cuando vemos a Jesús del otro lado, cuando ya estaba en su final de la vida aquí en la tierra, Så säger Pilatus till Jesus: så du är en kung. así que y en ese momento Pilatos le dijo a Jesús, así que tú eres un rey. Och så frågar han folket: vad ska jag göra med Israels kung? Y él le preguntó a la gente, ¿qué es lo que voy a hacer yo con el rey de Israel? Och fariséerna de skriker: vi har ingen annan kung än kejsaren. Y los fariseos, ellos gritaban, no tenemos ningún otro rey que el emperador. Och så korsfäste Pilatus Jesus med inskriften judarnas konung. Y Pilatos crucificó a Jesús con el título de Cristo, el rey de los judíos. En vecka tidigare hade Jesus ridit in i Jerusalem medan folket skrek och hyllade honom och som den som kommer med Davids rike. Y cuando Jesús entró en Jerusalén, montado en un asna, la gente justamente lo que gritaba era: aquí viene el que tenía el reino de David. Jesus svarar Pilatus: ja, mitt rike är av en annan sort. Y Jesús le contesta a Pilato: sí, mi reino es de otro tipo de reino. Och så blir kungen förnedrad och korsfäst. Y entonces este rey fue totalmente humillado y crucificado. Och de hånar Jesus. Y le tomaron el pelo. Men en utav rövarna, han säger så här: Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Pero uno de los ladrones que estaban crucificados con Jesús le dijo justamente: piensa en mí cuando tú llegues a tu reino. Har ni tänkt på det? ¿Han pensado en esto? Ofta säger vi på svenska att han bad bara om en tanke. Att han bad bara om en tanke. Y aquí en sueco muchas veces decimos que él solamente sostenía un pensamiento. Men han sa också att Jesus var kung. Pero él también pronunció que Jesús era un rey. Att Jesus hade ett rike. Que Jesús tenía un reino. Om inte Jesus var någon annans kung den stunden, så var han åtminstone rövarens kung. Si Jesucristo no era por lo menos rey de nadie en ese momento, al menos era el rey de ese ladrón. För riket var ett litet senapskorn. Porque el reino era una pequeña semilla de mostaza. Som stoppades i jorden för att dö. Que se ponía en la tierra para morir. Men det fanns. Pero allí estaba. Och det segrade. Y venció. Och det växer idag och det är stort. Y crece hoy en día y se hace grande. Och Jesus säger också till lärjungarna i Matteus 24 och 14 att detta evangelium om riket ska predikas i hela världen. Y Jesús le dice en el libro de Mateo 24:14, este es el evangelio acerca del reino que será predicado en todo el mundo.
Men Jesus tänkte sig inte ett politiskt och geografiskt rike som de judarna tänkte. Pero Jesús no pensaba acerca de un reino geográfico como se pensaba en aquel tiempo. Han tänkte sig inte våld och blodsspillan. Él no pensaba en sangre, en violencia o en derramamiento de sangre. Och striden som utkämpades, det kostade hans eget liv. Y la batalla que se produjo, él costó su propia vida. Men inte heller så syftar han på enbart en avlägsen framtid eller ett inre rike som vi ofta gör i kyrkan. Pero aún esto no se trataba de algo que iba a suceder más allá adelante, o como nosotros muchas veces decimos aquí en la iglesia, algo que está aquí adentro nomás. Jesus sa, jag har kommit för att ge glädjebud åt de fattiga. Jesús dijo, yo he venido para dar las buenas nuevas a los pobres. Frihet för de fångna. Libertad a los oprimidos. Ge de betryckta frihet och predika nådens år från Herren. Dar paz a los oprimidos y predicar un año agradable del Señor. Där Jesus gick fram så tog han sig an sociala orättvisor. Cuando Jesús iba caminando hacia adelante, él ayudaba o ponía su fuerza en lo que era ayudar injusticias sociales. Han ägnade sig åt kroppars hälsa. Él se dedicaba a sanar cuerpos enfermos. Han ägnade sig åt magans hunger. Él se dedicaba a llenar estómagos vacíos con hambre. Han predikade om att försonas, förlåta, leva i fred och älska sin medmänniska. Él hablaba acerca de perdonar, de amar al prójimo, de dar a aquel que no tenía. Och att dö för sina vänner. Y morir por sus amigos. Han berättade att Gud älskar oss mer än vad den kärleksfullaste föräldern kan älska sitt barn. Se habla de que Jesús dice que Jesús puede amar más de aquel padre que ama con mayor fuerza a su hijo. Och ofta började han sina predikningar med att säga, Guds rike är som. Y él muy a menudo empezaba sus predicaciones porque el reino de Dios es como. Och så ville han visa dem bilden av en alternativ verklighet. Y él quería mostrar con esto una alternativa diferente. Där ondska, hat, orättvisor, förtryck, svält och sjukdom. Que la maldad viene con injusticia, con hambre, con diferentes cosas negativas. Motas och besegras. Y esto es para vencer o ir en contra de esto. Jesus hade som en liten bit av himmelen med sig dit han gick. Jesús tenía como un pequeño pedazo del cielo donde él iba. Han lät människor glänta på dörren, smaka och se en helt annan ordning. Él dejaba que la gente como que de una manera probara que había algo que era diferente. En annan möjlighet, en helt ny värld. Una oportunidad diferente, un mundo diferente. Kyrkan har i alla tider försökt göra detsamma. La iglesia durante todos los tiempos ha tratado de hacer lo mismo. När kyrkan bekämpar fattigdom och förtryck, agerar mot sociala orättvisor och försöker odla en generös livsstil. Cuando la iglesia de la igual manera trata de luchar contra las injusticias y obrar en diferentes cosas sociales. Om vi bygger ett sjukhus, ett barnhem eller en skola. Cuando edificamos un hospital o una casa para niños huérfanos. Om vi verkar för fred och mänskliga rättigheter. O cuando estamos ayudando para hacer paz en el mundo o paz entre las diferentes naciones. Om vi bryr oss om den som är ensam och sjuk. Y cuando nos preocupamos por aquel que está solo o enfermo. Lägger våra händer på varandra och ber för varandra, ger förbön för hälsa. Cuando ponemos nuestras manos los unos para los otros y estamos trayendo oración por sanidad. Och när vi skapar goda församlingsgemenskaper. Cuando nosotros creamos buenas congregaciones donde estamos juntos los unos con los otros. Där vi kan berätta för varandra, för våra barn och för alla andra. Cuando nosotros podamos contar los unos con los otros y a nuestros hijos. Du är unik,
värdefull och älskad av Gud. Tú eres único y eres amado, valeroso para Dios. Jesus dog för dig. Jesús murió por ti. Så gör vi inte alla de sakerna som ett tidsfördriv eller bara för att vi är snälla. Y no hacemos todas estas cosas simplemente por que pase el tiempo, porque somos buenos. Nej, allt kyrkan gör är ett uttryck för vilket rike vi vill tillhöra. Sino que lo que la iglesia hace es una manera de expresar a qué reino queremos pertenecer. Det är lojalitet mot våran kärlekskung som dog på korset. Es la lealtad de nuestro amado Rey que murió en esa cruz. Varje enskild kärlekshandling är en bekännelse till Jesus. Cada expresión de amor en lo que hacemos es una expresión de amor a ese Jesús que amamos. Det är ett förkroppsligande av det rike som Jesus planterade som ett litet frö. Es darle cuerpo a ese reino que Jesús lo plantó como una pequeña semilla. Och alla de här kyrkans handlingar utöver hela vår värld. Y todas esas actividades o cosas que la iglesia hace por todo el mundo. Som vi tillsammans gör för att vi följer Jesus. Y que nosotros juntos lo hacemos porque seguimos a Jesús. Utgör det rike som Jesus planterade och förutsåg. Muestra ese reino que Jesús plantó. För mig så är det här ett budskap av uppmuntran. Para mí esto es un mensaje de ánimo. När jag har sett Jesu ord om sitt rike, Cuando yo he visto la palabra de Jesús acerca de su reino, så jag har fått en större förståelse för vad han gör för någonting. yo he recibido una imagen, una forma nueva de ver acerca de entendimiento de lo que Jesús ha hecho. Att bekänna Jesus som Herre El confesar a Jesús como Señor är att tillhöra hans rike och ha en ny lojalitet. es pertenecer a su reino y tener una lealtad diferente hacia Él. Det är också, som vi sa i inledningen, att tillhöra ett annat rike är att leva under nya spelregler. Como dijimos al principio, al pertenecer a este nuevo reino, pertenecemos a nuevas leyes o formas del juego. Att få åtnjuta nya värden. El poder hacer uso de nuevos valores. Det är också att få föregripa en annan verklighet. Es también una manera de agarrar una nueva realidad. Kyrkan är för mig en gemenskap med kallelsen att i andens kraft föregripa och illustrera en annan verklighet. Para mí la iglesia es el poder a través del Espíritu Santo. Att föregripa och illustrera en annan verklighet. El poder mostrar, ilustrar una nueva realidad por la fuerza del Espíritu Santo. Jesus nästan hellre än att han gick runt och tog människor till himmelen, så gick han ju runt och gav himmelen till människor. Jesús, en lugar de llevar personas o gentes hacia el cielo, Él traía el cielo a las personas. Han gav dem en annan verklighet, andra värderingar, andra förutsättningar för sitt liv. Él le daba una nueva forma de ver las cosas, una nueva vida, una nueva manera de vivir. När det kommer till fred och försoning, rättvisa och så vidare, hälsa, fattigdomsfrågor. Cuando venimos a lo que es estas preguntas sociales, de justicia, de pobreza, så förändrade Jesus någonting dit han kom. Jesús cambió a donde Él llegaba. Las cambió a donde Él llegaba. Och det tror jag är kyrkans uppgift och Y yo creo que esa es lo que la iglesia hoy en día también tiene para hacer. Ibland så gör vi onödiga uppdelningar i kyrkan. A veces en la iglesia hacemos diferentes grupos, diferentes grupos dentro de la iglesia. Vi pratar om att vi ska predika evangelium, bygga församlingar. Hablamos de que debemos predicar el evangelio, construir iglesias. Eller så ska vi göra sociala insatser och humanitär hjälp till O que människor. tenemos que hacer, invertir tiempo en cosas sociales.
Att vi antingen ska rikta oss utåt eller satsa på vår egen gemenskap. O que tenemos que invertir hacia afuera de la iglesia o si no por el contrario en nuestra propia congregación. Men för mig så får jag svårare och svårare att se de uppdelningarna när jag läser min bibel. Pero para mí cada vez se me hace más difícil ver esas separaciones o diferentes formas de ver cuando yo leo mi Biblia. För oavsett vad vi gör för någonting, Porque no importa lo que hacemos, om det är att vi delar nattvardsbrödet i kyrkan, porque ya sea que damos la Santa Cena en la iglesia tar en fika tillsammans, o tomar el café juntos har jublande innerlig glädje som det står i Bibeln, o tener una verdadera alegría dentro de nosotros, como dice la Biblia, om vi sjunger på söndagsskolan om att Jesus är kung, o como cantar en la escuela dominical acerca de que Jesús es el Rey, så blir alltihopa för mig en enda bekännelse av att Jesus är kung. porque para mí todo esto es solamente una expresión justamente de que Jesús es el Rey. Och det är vårt evangelium. Y eso es lo que es nuestro evangelio. Det är det glada budskapet från striden på korset. Es las buenas nuevas de ese mensaje que Jesús dio en la batalla en la cruz del Calvario. Att det finns ett annat rike. El que hay un reino diferente. Det finns en frihet. Que hay una libertad. Det finns goda, fullkomliga värderingar. Que hay buenas y perfectas valores. Det finns en lojalitet som håller. Que hay una lealtad que dura. Och det finns en annan evig verklighet som vi får föregripa. Y que hay una verdad espiritual, no, ¿cómo se dice? Celestial, que realmente tiene valor y sentido. Det låter bra. Suena bueno. Muy bien. Muy bien. Tror ni att människor är hungriga i himmelen? ¿Piensan ustedes que la gente tiene hambre en el cielo? Nej. Tror ni Adam och Eva var hungriga innan syndafallet? ¿Piensan ustedes que los hombres tenían hambre antes del pecado, el primer pecado de Adán y Eva? När jag tar min mat och delar med någon som är hungrig, Cuando yo agarro de mi comida y la comparto con alguien que tiene hambre, då föregriper jag himmelen. entonces yo agarro una parte del cielo. Då proklamerar jag att Jesus är kung. Y entonces yo proclamo que Jesucristo es el Señor. Över ett rike där ingen är hungrig. En un reino que en realidad nadie tiene hambre. Så enkelt tror jag evangelium är. Así pienso yo que es de sencillo el evangelio. Är det vår uppgift att ta människor till himmelen? Eller är det vår uppgift att ta himmelen till människor? Es nuestra función el llevar gente al cielo o de traer el cielo a la gente. Svår fråga. Es una pregunta difícil. Guds rike är här och nu. El reino de Dios está aquí, ahora. Det är varaktigt, det är kvalitativt, det är hållbart och det är evigt. Tiene calidad, tiene valor, tiene fuerza. Guds rike, det är den platsen där Jesus är kung. El reino de Dios es el lugar donde Jesucristo es el rey. Kan vi som enkla människor verkligen göra de sakerna Jesus gjorde? ¿Podemos realmente nosotros como simples personas hacer todas esas cosas que Jesús hacía? Kan vi tillföra det här till människor, ge himmelen till människor, ge det här eviga och hållbara till människor i vår omgivning, precis som Jesus gjorde? Podemos, como dijimos, dar nosotros el cielo a la gente, poder dar eternidad a aquellos que nos encontramos. Det är svårt, vi är ofullkomliga. Es algo difícil, nosotros somos imperfectos. När vi sårar varandra, Cuando nosotros nos lastimamos unos a otros, sviker varandra, cuando hacemos cosas que traicionamos a otros, så kanske vi tyvärr ibland delar ut en liten bit av helvetet istället. quizás lo que estamos dando en lugar es un pequeño pedazo del infierno en lugar del cielo. Om vi tror med våra hjärtan, säger Romarbrevet, Si creemos con nuestro corazón, dice la carta a los romanos, och bekänner med våran mun y confesamos con nuestra boca att
att Jesus är Herre, que Jesús es el Señor, så finns det frälsning i det. entonces hay salvación en eso. Det finns något väldigt djupt och vist i det Jesus gjorde på korset. Es algo profundo y sabio lo que Jesús hizo en la cruz del Calvario. Platsen där rövaren fick säga: du är åtminstone min kung, Jesus. Lugar donde en que sea aquel ladrón dijo que tú, Jesucristo, eres mi rey. Vi blir räddade i den bekännelsen. Nosotros somos salvados en esa confesión. Vi blir intagna i Guds rike Nosotros somos tomados dentro del reino de Dios, av nåd. por gracia. Det är stort. Es algo muy grande. Tänk att vi får tillhöra Guds fullkomliga rike Pensar av bara nåd. Pensar que nosotros podemos pertenecer a este reino perfecto de Dios solo por gracia. Och att när vi bekänner att Jesus är kung, Y cuando nosotros confesamos que Jesús es el rey, så är det själva tröskeln in i hans rike. y es justamente ese paso adentro para entrar a su reino. Amen. Amén. Vi ber tillsammans. Oramos juntos. Tack Jesus för att du dog på korset för min synd, Herre. Tack för att du är min Herre. Gracias, Señor, porque tú moriste por mis pecados, Señor, y porque tú eres mi Señor. Tack för att du har ett rike som aldrig kan förgå. Gracias porque tú tienes un reino que nunca puede perder. Det är helt oförgängligt, Herre. Es algo que no se pierde. Tack för att det går tvärs över nationsgränser och kulturgränser. Gracias porque eso va en diferentes naciones. Tack för att det inte bara är i framtiden eller på insidan eller osynligt. Gracias porque no es algo que no solamente del futuro o algo que está adentro que no se ve, Utan tack för att det är helt verkligt och påtagligt och mäktigt. sino porque es algo verdadero, que se ve, que se siente, fuerte, poderoso. Och tack för att varje handling vi får göra i kärlek till varandra. Y gracias porque cada cosa que nosotros podemos hacer en amor los unos por los otros Får vara en bekännelse till att du, Jesus, är våran kung. es una confesión de que tú eres nuestro rey. Jag ber att du ska välsigna Nueva Vida. Yo pido que tú bendigas la Iglesia Nueva Vida. Låt dem få vara som en lekkruka med en skatt inuti, Herre. Yo te pido que tú les permitas ser como un vaso, una vasija de barro, en donde pueda estar ese tesoro adentro. En åker med en pärla, Herre. Un cultivo, una tierra con la perla adentro. Att de får bära ditt eviga, oförstörbara rike, Herre. Que ellos puedan tener ese reino que no se puede romper. Och att det får förvandla människor i deras omgivning. Y eso puede cambiar a las personas que están a su alrededor. Och skänka ditt eviga och oförstörbara liv till människor, Herre. Y que puede dar esa vida que también no se rompe, Señor, a las diferentes personas. Jag ber att det ska växa försoning och frid, Herre. Yo quiero pedirte que pueda crecer esa salvación que tú les das, y libertad y paz. Som frukt på deras grenar, Herre. Que pueda ser un fruto de su fe. Tack, Jesus. Gracias, Señor.